Det är så att jag plattar håret för att jag är på G till krogen. Såklart som fan att jag är fullständigt av. Jag dricker varje helg. Tyvärr så älskar jag att festa. Och jag är trött på att vara säkra kortet. För att alla killar vill ta på mig. Jag är så jävla trött på det. Och alltså senaste smset jag skickade var liksom fan vänta här nu. Alltså alla såg mig som säkra kortet innan jag ville förändras. Och det gjorde jag tills jag träffade dig. Men tyvärr så gjorde jag inte det sen jag satte på den senaste natt. Och jag älskar ju att festa och så. Och det finns inget bättre. Sen så gillar jag min hund, min chihuahua, som jag köpte. Bara för att Paris Hilton har den, såklart. Alltså, alla vill ju vara som henne. Och sen så älskar jag att sjunga. Vilket jag kanske inte är bäst på. Men jag har mina drömmar. Och just nu så ska jag kanske till en fest. Och sen till krogen. Men eftersom klockan är så pass mycket. Och krogen stänger av exakt. Och fy fan. 2 timmar och 40 minuter. Så hinner jag nog inte det. Men jag älskar det här på Big Brother. Och det är jag som är shit liksom. Det är jag som får Big Brother i liv. Och jag älskar folket och er allihopa. Så puss, love you allihopa. Hej då.